God söndag alla kalenderbitare. Det här är Bandjournalen som presenterar det senaste som rör Kiss, Kiss vänner och de nära till Kiss. Och vi har massor att prata om idag. Till att börja med så ska vi prata om Tommy Thayer som ska prata om nytt Kiss-material. Vi ska också prata om hans nya band Shogun Mojo. Och vi ska gå igenom Bruce hälsostatus en gång till. Och vi ska även lyssna på Paul Stanleys ärliga ord från Trackstar Podcast. Och sen så finns det en hel del som rör Gene Simmons och Ace Frehley. Vi har flera gånger tagit upp Bruce Kulicks hälsotillstånd efter hans hjärtoperation. Och nu har han varit ännu mer öppenhjärtig och pratat om diagnoser och hela köret på latin. Han genomgått vad man kallar för severe aortic stenosis som är orsakat av en medfödd bikusipde hjärtklaff. Och han valde aktivt den traditionella öppna kirurgin framför en ny TAVR-metod efter konsultation med läkare och andra. Och han är ju då enormt taggad och inställd på att vara fit for fight för Las Vegas-äventyret i november. Sen hoppar vi till Tommy Thayer. Han har gjort en djupintervju med tjeckiska tidningen Headliner. Och där på redaktionen så tappade vi nästan kaffekoppen direkt. För han bekräftar det som även Gene och Paul har gjort, nämligen att Kiss har varit i studion och spelat in helt nya låtar. Och vad materialet ska användas till är fortfarande okänt. Det spekuleras om att de ska in i Avatar-showen, men ja, de har mer att göra. Sen öppnar han upp sitt privatliv och nu får vi rätt på hur allting hänger ihop. Efter Kiss spelning i Prag för 3 år sedan så träffade han flickvännen Vivian. Och för 18 månader sedan så fick de en dotter ihop. Och nu pendlar Tommy till och från Tjeckien varannan månad. Och det var också i Prag som han slogs ihop med Dan Reed från Dan Reed Network. Han bor där sedan 18 år tillbaka. Och de bildade nu det officiella bandet Shogun Mojo med, som vi berättade om förra veckan, våra 2 svenska hjältar. De håller i alla fall på att spela in en platta just nu med klassiskt Marshall-ljud. Kan vi fundera på hur det kan vara. Det är alltså tungt 70-talssound och de gör ett albumsläpp om någonstans kring 6-8 månader. Och sen har de ju sci-fi-maskotten Star Rider i spetsen. Och de spelade in en kort intervju som jag tänkte vi tar och tittar på. Hello to the Frontiers world out there. I'm Dan Reed from the Dan Reed Network. And Tommy Thayer from Kiss. We are proud to be with you here in Prague, in the Czech Republic, recording a new record called Shogun Mojo. It's a band that we put together, bringing all of our great talents and friends together to create a musical monster. And we're having a great time here in Prague doing a record. We're doing it the old way with old Marshalls and old amps and guitars. And it's a funky record too. It's coming out in 26 here, so sometime in the next 6-8 months, Keep an eye out. And our mascot, which is going to be on all our artwork, is called the Star Rider. He's a warrior from the future in the dystopian world trying to keep rock and roll alive with his guitar and his samurai sword. And there's a song called Star Rider that we're doing to go along with that. So Shogun Mojo is coming in 26 on Frontiers. We're really excited. Again, it's Tommy Thayer from Kiss and Dan Reed from Dan Reed Network. We're here to do it, and we'll do it for you. Peace. Paul Stanley och Gene Simmons har gästat Trackstar Podcast. Och bland väldigt mycket 60-talsmusik som de pratar om i den här podden, som är drygt en halvtimme lång,
så gick de in och pratade om en cover från Love Gun som heter Then She Kissed Me, som enligt Paul Stanley var ett rent misslyckat experiment, och de kände sig alldeles för begränsade. Han analyserade även den gamla rivaliteten med New York Dolls på 70-talet, att de ansåg att Dolls var alldeles för lokalt bundna till New York, medan Kiss siktade på ett universellt arenastuk för hela världen. Vilka ord, vilka superlativ! Efter induktionen i Songwriters Hall of Fame så skickade Paul dessutom en tankvärd uppmaning. Nämligen, visa din kärlek och uppskattning för musiker medan de lever. Vänta inte tills det är dags för dödsrunor. Men vi lyssnar väl och tittar lite grann på ett par snuttar ifrån den här podcasten. I hated the cover. Yeah. Because they looked like housewives on the cover, and live, man, they just exuded this flamboyant, Rockstar, yeah. glittery rock and roll. Look, they weren't the best band in the world, but they really put it across. They were stars. The coolest band, maybe. We would see them in New York. They'd show up late. They'd never be on time. They'd tell jokes on stage. There was a camaraderie about them. And that's, I think, what you look for in bands is, boy, I wish I was a member of that club. Yeah. You know, you see these people interacting on stage. And the Dolls, they were the club that every other band and everybody in the audience wanted to be a member of. We actually did some shows together. It didn't last long. We opened for them because they were around about a year before we were. We didn't last long. I think we may have done 3 shows together. That's it. And then after that, we exploded, and the Dolls did not. I remember actually being at the Crystal Room, which was at the Hotel Diplomat, where everybody did shows off Times Square. And I ran into Sylvain. And I said to him innocently, but I had ulterior motives. I said, we should do some shows. We should play together. And he said, you'd kill us. You know, so he was pretty sharp. Sadly, David Johansen passed recently. Yeah. I'm curious why a guy who's as young as you're, what are you, 12 years old now? How come you know this stuff? I'm 35. Förra veckan så pratade vi om Gene Simmons Legends of Rock Expo i Las Vegas som plötsligt flyttades från september 2026 till maj 2027. Och då på grund av schemakrockar. Nu har vi lagt pussel och kommit fram till hur det här hänger ihop. Och det handlar om ett stadiumgig i ett ställe som heter Utica, tror det uttalas så i alla fall, i USA den 20. Och sen så har han spikat sig för någonting som heter Fan X i Salt Lake City den 24 till 26 september. Och ja, då blir det inget tid över till någonting annat. Den saken är ju säker eftersom hans lilla grej var mellan den 25 till 27 september. Och det är ju flyttat nu till 14 till 16 maj och då var det mysteriet löst. Sen så ska vi prata lite grann om Kiss Cruise Landlocked in Vegas. Det finns väldigt mycket detaljer som har kommit fram, men vi riktar in oss på Ace Frehley-delen. Dels så kommer det vara officiella minneskonserter, och det har ni ju sett, ni som har läst programmen. Och då kommer det vara så att Gene, Paul, Tommy och Eric kliver upp på scenen tillsammans med The Ace Frehley Band och valda gäster. Vilka de är vet vi inte. Men varje medlem har valt en personlig favoritlåt ur Ace solokatalog. Det här kommer ju bli väldigt, väldigt spännande. Sen som en liten bonus på förfesten som är den 12 november så kommer Ace Frehleys band att avverka hela Rock'n'Roll Over från start till mål. Det är ni med socker på. Och sen går vi vidare till Peter Criss. För ganska precis 10 år sedan så la Alex Bergdahl ut en komplett video ifrån en konsert som ägde rum i Toronto den 8 juli 1995 med Peter Criss dåvarande band. Nu har ytterligare en inspelning letats ut som är, ja, den killen eller tjejen står lite närmare än den som Alex la ut. Men
Det har släppts godbitar från den här konserten under det senaste året, men nu kommer det typ en i veckan. Och de 3 senaste som kom var Seeds, Beg, Borrow and Steal och Don't Look Down. Och ja, men vi kollar väl lite grann på konserten så får vi se vad vi tycker. Och trots att Let Me Know-podden har semester så betyder inte det att vi hade semester alls, tvärtom. Dels så har vi då vår sommarserie som heter Hot and the Shade där vi i princip lånar ut podcasten till vänner och kissintresserade i övrigt. Och den här veckan så är det Magnus Fredriksson från podden Destroyer Alive som gästar oss. Och han bjuder på ett djupt och ärligt sommarprat om sina 42 år som hardcore-fan. Och Magnus tar med oss från gillestugan på Hisingen 1984 där veckopengen förvandlas till 9 stycken Kiss-skivor på 3 veckor. Han pratar också om hur det är att gå helt ensam på Skandinavium under Animalize-turnén. Och sen så finns det förstås mycket anekdoter som han kommer att prata om, men det får ni lyssna på. För det är inte en videopodd men en ljudpodd. Så ni kan lyssna där poddar finns eller där YouTube finns. Och sen i fredags så hade vi en grej till som är nog, jag vågar påstå, jävligt unikt. Och det var en Kiss Quiz 2026. Våran quizmaster Roger Nilsson. Han hade klurat ihop mycket svinkfrågor och mycket annat till en frågetävling där ni alla kunde vara med och vinna schyssta priser. Jo, säger jag bara. Men det här var alles för den här veckan. Jag kan utlova att det finns mycket Kiss-relaterat till nästa gång vi hörs i Bandjournalen. Men ha det så gott och håll i blixtarna!